Jag läser i Psaltaren 40. Jag ber dig, Herre, befria mig. Herre, skynda till min hjälp. Skam och smälek må drabba alla som vill beröva mig livet. Låt dem vika tillbaka med vanära, de som vill mig ont. Må de rusa av skam, de som nu skrattar hånfullt åt mig. Men alla som kommer till dig ska jubla av glädje över dig. De som längtar efter din hjälp ska alltid säga, Herren är stor. Jag är betryckt och fattig, Herre, skynda till mig. Min hjälp och min räddare är du. Min Gud, dröj inte.